Dagens. Dags för lite RPG. God dagens. Tisdagen är avklarad. Vi är nästan framme i mitten av veckan. Vi är så gott som framme i mitten av veckan. Och då är vi så gott som framme vid helgen redan. Nästan. Vi är dessutom troligtvis nästan framme vid Solaris. Vi klarade väl den tredje gaten igår. De tre gatorna jag klarade. Så nu ska vi se om vi kan hitta någon väg till Solaris. Eller om vi hamnar på ytterligare sidospår. Sen är jag inte helt med på exakt vad vi skulle göra i Solaris, men det löser sig. Det löser sig. Vi startar upp. Så. Jag justerar mina fönster. Den. Trollen har trasslat sig lite också. Ja, just det. Det är någonting kvar där kanske. Precis. Solaris har ju en egen gate. Det är sant. Det är sant. Testa ut vilket håll jag ska snurra den här på. Ser ut att vara rätt. Det är varmt idag också, men kommer en liten regnskur nu. Se om det kommer ytterligare regn sen kanske. Nästan kanske lite oska på. Den sista är väl den sista tror jag ska säga. 55-32. 56. 57-16. 57, sista. Into Solaris. Mm.
Tanken är väl att vi går upp till tronrummet där nu. Tror jag. Var nu det var någonstans? Det är det kanske. Avkopplande musik här i det här templet. Are you prepped and ready? Jag tror det i alla fall. Vi tänkte att vi kanske skulle gera upp gerarna, men... Vi testar Let's Go här. Vi har ju i värsta fall en save här bakom, så att... Se vad som händer. Then we are off. Please transport us to Solaris on the Zeebs igen. Vi kanske inte tar med oss gerarna ens. Vi får se här. Alla kanske åker med hennes. Mm. Tjena! Tjena bara! Tjena! Tjena, Mikis. Frågan var Solaris är. Jag tror vi såg någonting förra gången som... Någonting som såg klokat ut nästan och så... Blev den synlig. Vi får se om det var den. Sibsen and I shall be the dark wings which carry you all to your deaths. Hon vill ju hämnas sin far var det, va? Doktor Nikolaj var väl hennes far. Men vi anade ju att kanske Doktor Nikolaj lyckades överföra lite av sig själv eller sitt minne eller så in i Sibsen innan han gick vidare. Det kändes så i alla fall. Just det, den där propeller-mackapären. Såg vi förra lite grann. A grab field is opening. A space distortion correction is starting. We will take separate routes. Hammer him out.
The disorder seeps in caused when breaking the gate has almost cleared up. You and everyone else must leave before the enemy detection system activates again. Seems like the world is upside down. Solaris gravity is the opposite that of the land. We don't have time to explain. We will get used to it. Vi får se om någon vrider kameran åt oss i alla fall. Looks like some kind of storage and distribution center. Det här om vi kan ner saker till ytan. Shall we gather some information? Aj, aj, aj. Okej. Okay. Ja, den ligger ovanför molnen, va? Så att för dem är ju molnen också uppåt på så sätt, ja. Eller uppåt är neråt, eller tvärtom där. För dem. Hur ligger vi till med equipment här på gubbarna och gummorna? Speedring. Jag tror, dig har vi kanske inte kört med så mycket. Har du? Ja, jag har en ny rodd. En dark rod. Har du något nytt här också? Dervish dress. Fick vi ingen sån där fin... Jajamän, Mermaid Mailen kan hon ha. Som vi hittade i grottan förra gången. Mermaiden får du. Tillbaka. Etherstone. Anti-Etherstone. Har vi något annat här? Det är mycket defense på. Kanske ska jag köra med dem här. Ether value plus så. Jag vet inte hur bra den är då. Kanske vi tar något som ger väldigt mycket vanlig defense. Då tror jag det är den här. Silverberätten. Ja. Då, anti-Etherstone. Eller buffa hennes attack. Ekonometer. Halverar EP usage in battle. Deathblow. Här har vi ju någonting. Vi pratade förra gången om att vi fick en Deathblow 2. Men vi har nog inte lärt oss den innan. Eller ännu. Tänkte jag. Och så är det nog. Här är något man kan lära sig Deathblows med. Blocka sleep. Increasa evade. Dubblar elemental. Blocka confuse. Stamina in. Vi kan ha den. Vi har den nu. Det blir bra. Då kör vi upp och ner. Jag tror vi har kört några andra RPG-spel där man får vara upp och ner ett tag. Det är inte så vanligt. Container from the transport system. Skies of Arcadia. Vi kan
kanske sprang runt upp och ner där lite grann. Men, okej, okay, nu... åkte han iväg någonstans. Det är en save där inne. Jag ser en liten save. Några... det är en save-pixel där inne. Just det, titta. Where am I now? Bra fråga. Okej, vi lägger en ny save. Det här, på tal om avkopplande musik, den här lite halvmystiska låten som vi hör nu är också väldigt avkopplande. Kanske en simpel låt, men väldigt fin. Sån här perfekt bakgrundsmusik. Så den här låten skulle nog funka som en hisslåt kanske. Jag går in i hissen och så spelas denna. Det ser ut lite, vi har sett Ellie. Vi har sett Ellie i ett sånt här ställe tidigare i spelet tror jag. När hon blev fångad och hjärntvättad. I alla fall så var det så här. Hon var nog, undrar om hon var instängd i en container då. Var ju förmodligen här någonstans. Eller det här, ja, här är något nytt. Can't handle it anymore. Something is wrong with all of you, working like machines day after day. You have no will. This isn't living, this is... Han är trött på... Slita. Slita. A lot of people have tried to change their IDs and escape lately. They usually get caught and rearranged or re-educated. Ja. Här får maskinen jobba, känner jag. Jäklar vad den... Ni, det syns kanske inte, men gubben känns superseg här. Om man hoppar så ser man det, titta. Här får den jobba. Med grafiken. Men där går det mycket bättre. Det är klart att man ser så långt bort där kanske. Eller ja. Okej, vi tittar hitåt. I want to move up a rank to second class citizen. Then I can finally live with the second class. Det verkar upp, några uppdelade här. Men det har vi väl lärt oss lite grann tidigare med Ellies bakgrund. Att hon... Jag minns inte om hon var en högre klass där, eller... D-
do as you are told and get promoted. What is there to be discontented about? När man... Return to 1361. Nej. Men leder båda dem dit eller? 1416, okej. Nej. Vi kollar här nere först. You got no business at the watchtower. Beat it. Det är vakter där uppe. Ställer oss lite diskret på hans huvud. All of our fates are tied together. It's malcontents like him that get us all punished. It kills me to think that all our work to raise our block's rank is ruined. Okej, okay, så om de uppför sig här så kan hela det här arbetsblocket få högre rank kanske. 12. Så jag har 14, 13, 12. This is a dust shoot. Third class citizens have nothing to go, nothing to do with this. Go back where you came from. Majfisk. Är det en riktig fisk eller är det en... Det känns som någon... gammal utdöd fisk eller majfisk. Ja, någonting är gömt här. Majfisk. Oh, där var något fint du rullade fram, Greenrisan. Tjenare, Hivan. Greenrisan läser redan. Ja, hon hade givit honom deras hjärtan i honung. Jaha, okej. Okay. Jaha. Jag läste bara honung där, men det var ju andra grejer i också där. Ja. Hjärtan i honung och att äta och deras blod i ölet att dricka. Okay. Nummer 11. If he hadn't backed the system, he could have lived peacefully. Ja, de pratar om han som droppades ner här. I avgrunden. K-block. They are all being rearranged. Poor guys. Even if we think so, that doesn't mean the administration does. De verkar vara... Var du en svans? Någon form av ödla. It's best to follow the administration. It could affect your rank. Här kan vi ta oss upp till 10. Ja, men då vet vi. Då har vi massa grejer här inne. Tänker jag med att vi börjar med... Vi kom väl från den här... Kan man gå hit? Nej. Testar vi. Vad är detta för någonting? Jaha, när man åker in. Då fattar jag. Det är olika container. Vad är du för något? En sån här har vi slagits mot tidigare, tror jag. Mm. Because of him, I'm probably going to be get rearranged. Lever i de här containeraktiga sakerna.
om han? Vad händer om han? Block under maintenance. Tjenare pixels. Ja, kollar vi nästa här. Nästa container. Vem har vi här? Timothy? Det är ett bekant namn. Det kan vara en karaktär från den allra första byn i spelet. Kanske. Vi stötte på mängder med namn där i början. Kanske. Hey. Unfortunately, I am not Timothy. The name is Samson. But hey, I know you. Ow. Timothy, det var nog i början av spelet. Who are you? From the tournament. Unfortunately, I lost in the first round. I passed out on the way home. And when I came to, I found myself here. Och de har blivit rearranged här. A cross between brainwashing and amnesia. Ah. Undrar om Faye också har råkat ut för något sånt här. Vi vet inte exakt vad som har hänt med Faye nu. Varför Faye har tappat minnet och så. But they messed up on me and I can still remember. Died in vain. The guard tower. I'm gonna go through it past the second class block, sneak into the naval port and kiss Solaris goodbye. Han planerar att fly här kanske. I got a pass. They got me working at the naval port. I'm only supposed to leave when it's my shift, but I solved that little snag. Ska vi hänga på? Varför inte? A female gabbler just came by for some reason. Don't rebel rouse here. Just work, eat and sleep. Just keep doing that and you will live. If anyone complains, our entire unit will be punished. Ellie.
Where are we? We är in the Solaris third class F-block. Det finns 20 blockar, okej. Everyone's DNA structure is inscribed on a molecular level. And even their class. Worker bees. These people provide the manual labor vital to the support of Solaris's core. Where is Doc? He took a different pod. Hamnat i ett annat block. Då är vi två i alla fall. Var det här han var? Den andra snubben. Nästa. Se om han säger något nytt här nu. Take this. A second class citizen work permit. With that you can move about more freely without arousing suspicion. I will be at the tower entrance. Kan vi nog snacka med vakten här borta? Eller bortåt höger till och med. Vi kollar här först. Ja, det är han. From here on, it will be better if we split up. It's a maze. Vadå? Aha. Är det bara en
Det är en dörr här. Ajaj. Oj. Det går en lång gång runt hela här. Vad fanns det mer? Okej, så där åkte vi upp. Aha, han är på andra sidan där. Där är en till. Där är stopp. Här är en. Vi börjar med den andra. Här är det ett larm. Förmodligen. Vi får förmodligen inte sätta dem nu. Nej, det är något. Okej, vi kollar den här. Hello. Där är det. Men det här är... Det här är nog den andra som vi kom ifrån här. Just det, jag tror att de här två är connectade. Okej, vi börjar lära oss lite här tror jag. Det är ju risken att vi springer rätt ut i... Man kommer igång här. Ja, men ja, just det. Skit. Jag glömde bort att den ser åt, ser bakåt också. Ah, ja, okej. Okay. Nära. Då kan vi nog springa hela vägen hit nu. In i tuben.
Ja, jag hann. Här har vi en tub. Som leder uppåt. Tub och en dörr. Vi kollar dörren först då. Var hamnar vi då? Eller i det här början igen? Nej. Fast den andra tuben kommer ju leda till kistan där förmodligen som vi såg bakom något hörn. Får se om vi får lov att gå ut. Hallojsan, lilla pling. I used underground tech to rewrite my ID. Mm-hmm. Är han eliminerad? Jo, det är hyfsat fint. Fint med tisdagen avklarad. Ja, så vi behöver en first class citizen ID eller military ID. Hon kan gå igenom. Eller har de stoppat? I have done so much. I'm surprised they haven't labeled me as a traitor yet. Det är lite mystiskt faktiskt. Ja, precis. Nästan. Vi är nästan framme vid mitten av veckan. Fast det känns nästan som mitten av veckan idag. När tisdagen är avklarad. Då vet man att imorgon är det onsdag redan. Och imorgon är ju mitten av veckan. Och det är nästan nedförsbacke redan nu till helgen. Men lite mystiskt att de inte har blockat hennes ID. De kanske vill att hon ska ta sig hit. Får jag inte möjlighet att gå åt andra hållet nu eller? För det fanns en... Det fanns en dörr eller en hiss ner där. Det är ju en kista. Det är säkert till den kistan som vi såg där. Men den får vi inte. Inte nu i alla fall. Det leder dit till 99% chans. Eller 50% i alla fall. Och jag antar att vi inte får... Ja, där ser vi där nere vart vi gick. Eller så är det ett annat block. Det kan vara ett annat block också. Where are you going? Släpper inte förbi oss.
Där får vi gå förbi, men inte där, där nere. Eller på andra stället. Vem har vi här? Jag är en Imperial Special Forces Lieutenant. Ja, det är Elio som säger det. Elheim van Houten. Jag försöker lura dem här. Vi ska. I heard the lamps destroyed the gate. Is everything okay? Vad ska vi... Ska vi bara säga okej? Okay, eller it's questionable? Det är sådär, kanske? Jag är lite nyfiken på den här ändå. Vi tar den här. Okay. Vi kan välja andra också, bara för att se vad han säger. That's a relief. Okay. Ja. Den gubben kunde jag gå igenom. Det är för att vi är uppe på högre klass här nu eller något. Ha det fint, lilla pling. As a service to citizens, we now are accepting data for the marriage service. Tjena, svartmarken. The Central Control Bureau will pick the very best match for you. Okej, vi får inte välja själva. Our motto is good matches make good descendants. Third class citizens should dress more appropriate, säger hon. Ja, vi har lyckats ta oss in i... Vi flög in till Solaris med hjälp av Marias gear. Så hela gänget i drop har tagit sig in i Solaris, men har spridits ut lite grann. Så vi hamnade nere i... Råkade gå in i en container som tog oss, som förde oss till lägsta nivån i Solaris här, så där har vi lyckats ta oss ut. Vi har precis hamnat uppe i en högre klass här nu. Längre ner levde de nästan som slavar. What do you think of these pogo shoes? Pogo shoes, okej. Okay.
They don't put stress on your spine. They are the best. Såna skulle jag behöva, kanske. Come on. Jajamän, det kan man. Okej. Kommer vi härifrån? Nej. Härifrån kommer vi bort då. You can get whatever you want here. Look, I should have lost this arm in an accident, but with Solaris biosampling, look, no scar. Science makes everything possible for us. There seems to be a big struggle on the surface. As long as the Emperor is with us, we can live in peace. De lever i någon slags utopi här uppe kanske. Eller de tror det. The dedication is starting soon. Vad hade vi mer här uppe? Ja, man kan gå in här. How about that one? Ticketmeister. Det är som Ticketmaster heter en sån här biljettservice har jag för mig. Ticketmeister har vi här istället. Tickets. Buy and sell. Vad har du för tickets här då? VIP seating for the dedication is all sold out, sa han. Please enjoy it on home vision. Buy and sell. We are giving out dedication tickets. Please come to room 21 in Etren Court. Okay. Match lock. Ammo. Simson västar. Så. Men bara matchlock, vad är det då? Kan det vara, det måste vara ett gevär eller någonting va? Det måste vara en pistol. Vi kan ju köpa en sån, tror jag. Testa. Eller vi köper den och så har vi den. Vi har ju inte tillgång till honom just nu, men... Och så köper vi... Jag vet inte om vi ska använda de här, men... Vi köper i alla fall. Så. Nej. Thank you.
som väst. Och en fjäderkapp. Fjäderkeps. Men du har ju en mermaid, fast den här kanske är bättre. Ja. Det där var ett jobbigt ord att läsa. Den myten du rullar fram, det var det Baneb. Banebjedet. Banebjedet. A ram god. Vad är en ram för något? Mandes. Typ. Afrikanska mytologier dyker inte upp så ofta. Fullt med sådana. 50 sådana. Vi skulle kunna. Fast vi har många redan. Köper 10. Den. Ja, vi har 79. Vi köper en. Looking down, seeing the earth, I think those poor souls can't live in this fine city. Even if they destroy the gate, it's all a waste of effort. Futile resistance from those who will never reach our paradise. Are you Etren strolling? What? Etren strolling is walking along the Etren Ankh. You need to download the Etren guide to do it. Central control always has fun things. It's their job to keep the citizens happy. Getabock. Undrar om det är något gammalt ord. Geta. Kanske. The emperor will give you the speech himself. Ska vi ta en liten bensträckare snart kanske? Deco 1200 is so cool, they improved it. Oh, it dances and sings perfectly. Donkey Kong 1200. I can't wait to download the newest songs. Special seats for the dedication. Vi har ingen ticket. This is no ordinary festival. The people are disturbed by the gate's disappearance. Okej, så de ska... Han ska hålla tal för att lugna massorna här.
då gör vi så. Vi tar en liten bensträckare här, så ska vi se om vi kan ta en sån här biljett kanske. Så. Så, strax tillbaka. Liten bensträckare. Thank you.
Ja, mysig musik där i Gunman's Proof. Så. Vi fortsätter. Där får vi inte gå in. Kan man... Kommer vi för nära där så börjar han köta. Det här är ingenting, va? Jo. Visst ni? Ja. Solaris Sound Service, the top new songs. DK 1200, Anti-G Love Car, Skyhook Elevator Song. Där har vi en elevator sång ju. En hiss-sång. Remy Solaris Sunset. Download these new songs. Jag rekommenderar DK 950 att uppgradera till DK 1200. Okay. Mm. Den där hiss-sången är jag nyfiken på. Danger ahead. Då är vi här uppe igen. Tillbaka hit. Och cowboy-RPG:n har vi inte haft så många. Vi är så, vad heter det här med den fina introlåten? Men det var ändå, det var, jag tycker det var oväntat lite cowboy-tema i det spelet. Vad heter spelet på PlayStation? Wild Arms. Jag hade ju ingen aning om vad Wild Arms var för någonting. Men det var, jag tyckte det var oväntat. Lite Vilda Västern då. Det var ju mer... Det visade sig ju vara mer... Alltså kopplingar till teknologier och grejer. Oh, det är någon form av hologram där. Jaha, det är det han står och tittar på här. Okay.
Speech, ja. Här. Men det, ja, här kunde man gå in nu. Eller har vi varit här? Vi kanske kommer då. Radiostyrd. You can't buy real plants unless you are a first class citizen. Ja, den är radiostyrd den här. Even Solaris advanced science can't halt aging, but they say the powerful have overcome it. The powerful. I came to see the emperor and strain my back. They can cure almost anything but a bad back. Kan hon ge dem oss tickets här? Please. Vi har biljetter, okej. Okay. Vad finns det på andra sidan? En save. Can rest easy if you send your data to the Central Control Bureau regularly. Vi biljetter och en save. Jaha, det var därför jag inte kunde gå in förut, för att den här roterar. Jag försökte ju gå in härifrån. Jag fattar inte att det var en roterande dörr. Det är avancerad teknologi här. Roterande dörrar. Härifrån kom vi. Då kan vi nog springa lite bort, tror jag. Jag har ett ticket. All right. Får vi gå förbi? Oh, jäkla av folk.
Det är han som... Okej, han säger att det var de själva som förstörde gaten. För att lugna folket där, verkar det som. Men undrar om inte det var den emperorn som vi har sett doktorn prata med då och då. We have opened the door to Mahanon. Mahanon. The place where God rests. The source of wisdom and power. The surface dwellers will no doubt use this opportunity to seize its power. Mahanon vet du tusen av vi har hört talas om. Det låter också som att det skulle kunna vara ett riktigt mytologiskt eller religiöst ställe. Mahanon. Det låter inte riktigt bibliskt, eller? Kanske. Mahanon. The place where God rests. Let's show stupid beasts, the lambs, our real power. Vad har han tänkt? Ta på. Are you okay? You're zoning. Your mind is not here. Kredjan, okay. Children of the Emperor, please open your hearts. He's the real leader of Solaris. Why do I feel something seems familiar? Någon form av flashback, kanske? Okej, det är kyrkan. Med envingade änglarna. Är den här ni liten? Nej. Nej, nej. Kanske. Nej. Där är Krillian. Vad är det där för namn? It has been a long time. It's been a long time, Lakan. Lakan vet det tusan om vi har hört talas om innan. Lakan. Är det vi som är Lakan?
Krillian, you're back. I just got back last night. You came back home to get paints. Jag fick reda på i början av spelet att Fey har ju tappat minnet, men han kunde måla. Han målade tavlor i första rummet i spelet, tror jag. Så det här är nog något som har hänt långt tillbaka i tiden. Fast Fey är ju... Någonting skumt i det. Sofia told me. Allow me to accompany you. Because of Solaris, things are a lot more dangerous these days. What's the name of the teacher you're studying under? Melchior. Var det de där tre vise männen? Jag minns inte vilka vi har träffat. Jag vet att vi har träffat två i alla fall i spelet. Men... Gaspar hade vi träffat? Nej. Studying. Sophia told me the best way to calm the heart is to read a book. Now I'm reading 3 books a day. If it can change, it will. The Art of War. Har vi inte hört Lacan i spelet tidigare? Någonting Lacan. Jag tror vi har hört det innan. Look at this, I finally completed it. This will save people's lives. Det är Melchior. With this even Sofia will. Mystisk flashback då. Men den där tuben, var det en sån där nanoteknologisk tub kanske? Och så sättet de pratade om hintade om att de med hjälp av det här kan till och med Sofia överleva kanske. Eller räddas. Om hon hade råkat ut för något. Och Sofia tror jag är namnet på Feys mamma. Jag kan ha fel.
någonting lurt. That guy, Krillian. I feel like I have met him before. The gate we controlled was removed by will of the Emperor. However, there are foolish beasts here, defiling our holy land with their feet. Okay. Har de fångat resten av gänget? Okej. Eller? Revive our progenitors. Vad är det för något? Progenitor. För... to revive our progenitors, the gazelle of old. Progenitors. The day after tomorrow. These land dwellers will be disposed of in the Soylent system. Gazelle are purebred. Purebred Solaris people. The Gazelle Ministry. Long ago, the members of the Gazelle Ministry lost their fleshy bodies in order to protect the Solaris people. Det är förmodligen de som vi har sett på de här testbildsbollarna i vissa scener i spelet. They lost their fleshly bodies in order to protect the Solaris people. I have heard the Soylent system is an important support system for Solaris. Probably a cover for some kind of experiment. How do you know we have two whole days? Chitan var... Just det, Chitan var inte där. Han kanske har klarat sig. Fast andra sidan, han har ju sett prata med The Emperor tidigare i spelet. Where is he? We need him. City alert. City alert. Det är jakt nu. Please stop all action.
Suspicious Persons. Sighted in Arbot Plaza. Oho. Hoppa ner någonstans. På en sån här bil kanske som åker där nere. Som vi har sett här och där. Eller... Suspect escaped. Emergency response. This is the place I might be able to do something. Let's try to run through here. Testa. Nu minns jag inte slagen här riktigt. Depp upp, okej. Ingen skada. Kan vi fly från dem här? Kanske är för sent nu. Kanske inte går. Skada liksom. Vi provar en termodragon. Radiance har vi. En skada. Men elden, det såg ut som att draken gjorde mycket skada på den ena. Undrar om den här tål eld, men inte vatten kanske. Har vi någon en sån vattenattack på en fiende. Jag tänker att den ena eld, den ena vatten. Nej, en skada. Hur är det med vanliga attacker på den? Okej, vanliga attacker gick på den. Breakthrough. Anemo wave. Undrar om det kommer fler sådana nu. Vi kanske måste springa snabbt där. Sluta rotera. Aj. Ja. Då testar vi igen. Kan det vara så att den ena, att vi kan slå på den ena?
Jag testar. Kan ju prova den här. Vindattack, plasma flash, anemo wave. En skada. De ökar ju sin et defense där dock. Jag slår på den. Ja, där gjorde jag skada. Kör de olika sköldar kanske? De kanske växlar mellan olika skydd. Först är den skyddad mot fysiska attacker och sen skyddar den mot ett attacker. Terra Ghost, okej. Okay. Vad är grejer här? Vad har vi? Okej, nu ser jag vad de gör. Den ökar sin et, sin def och minskade sin någonting. Nu såg jag inte vilken som minskade vad. Så vi gör så här, vi kör eterattack. För den ena ökade eter och minskade den andra. Så vi kör termodragon. Och den som är kvar kan vi boxa på. Så. Borde vi kunna boxa. Ja, vi har listat ut. Termolargo. Vi passar på. Liten helning. Har vi ingen... Eller har vi någon sån här 50 non-battle? Slut på dem. Undrar man måste balansera över det här möjligtvis. Ja, skit. Och nu i början, nu kan vi nog inte göra skada på dem. Vad är det, vad kan man göra då? Hoppa någon chi. Ja, så sparar vi oss bara här. Jag tror, det här är nog bara spar. Death down. Ett def. Okej, def där nere. Så har du väl en... testa en sån här vanlig guided shot. Den var tillräckligt bra. Aqua Lord. Jäklar vad grejer vi lär oss här då. Ah, nu kommer vi. På nästa igen. Defense, defense. Def. Tjej på dig. Kan vi klättra? Jajamän. Balom. Japp. Thank you.
Depp. Dubbel depp. Två missar där. Nu är det etedepp. Där är en steg där. Sista, den vill jag ha. Aquasol. Okej. Okay. Vi har redan fullt med Aquasol. Okej, okay, def. Då kan vi redan nu gå på den där nere, så. Fienden då. Okej, men Aquasol. Vi har fullt med sådana, så vi behöver inte. Ah, vi måste över här. Sen runt. Etref. Defter uppe. För du är så snabb så du hinner en dubbel. Det är så mycket snabbare så han hinner med två attacker innan Ellis tur. Dubbel dubb. Kista. Feather cap, det var sådana vi har köpt redan tror jag. Etedef. Och etedef. Kan vi... Har du någon stor showhejsan? Radiansen? Nej, det är en singel. Du har ingen som träffar alla, va? Kan vi vänta in Ellie? Kör hon en stor... Vi kan ju testa en ny här. Detonate Fire Attack. Aqualord kör vi. Terra Ghost. Inte gå vidare där. Okay. Var är vi nu?
Where are we? First class citizen level. Don't worry, this is my house. Mother. Medena. Henne har vi nog inte träffat. Ellis mother, Medena. Mother, where is father? He's still at the palace. When are you going to stop staring? Haven't you noticed yet? Att det inte är hennes riktiga föräldrar, eller? Är hon adopterad? What do you mean? A long time ago, when I was small, I had a nanny. She was so nice to me. Okay.
My dad felt sorry for her. Ah, det är inte hennes riktiga mamma det där, eller? Har också en liten halvmystisk bakgrund. Okej, vi är dusch. Stop staring. The network terminal in my father's room. Kanske kan få information därifrån. So we can find out where Bart and the others are located from that. I hope so. Det är en klockren save där. Då tror jag att vi börjar, att vi fortsätter här imorgon. Där är någon tavla. Bara titta runt här lite. Lite plantor. Då är det riktiga plantor här kanske, om vi om hon är första klass citizen här. De andra hade plastplantor. Eller plantor av något annat material. Plantor. Undrar, nu kommer jag tänka på, i skeppet i Yggdrasil var det ju en gubbe som stod i ett hörn och pratade om sin planta. Han växte på någon planta, eller försökte få en planta eller ett litet träd att växa där. Jaha. Inget mer duschande här, tror jag. Det är inte så att man kan. Nej, du kan inte aktivera duschen där. Okej. Okay. Lägger vi en save. Så när vi fortsätter imorgon så ska vi in, kanske kolla hennes farsas datamaskin. Se om vi kan få information där om var de andra är fångade. Sen lägga upp någon slags plan om hur vi kan rädda dem. Vad heter saven här?
Men då har vi i alla fall infiltrerat Solaris här idag. Escape Solaris ska vi göra nu då. Eller ska vi göra härnäst? Ja. Var det ett annat porträtt på henne nu? Nej. Undrar om inte porträttet ser annorlunda ut. De har ändrat någonting på det, tror jag. Eller? Det kan vara fel. Andra kläder. Det där röda tror jag inte var där tidigare. Hon kanske hade lite mer soldatutstyrsel på sig tidigare. Vi nöjer oss där. Fina framstegar. Då hoppar vi hit. Så. Vi tankar in 2 timmar. Tar oss upp på 72,5. 3452,5. Och så in i dokumentet. Det börjar bli ett antal streams på detta spelet också. 35 streamar så här långt. Längre. 35. Två. Uppdaterat och klart här. Perfekt. Ja, vi nöjer oss där. Så fortsätter vi imorgon och ser var vi hamnar härnäst. Om vi kan lyckas hitta, rädda de andra och fly ut från Solaris. Eller vart vi nu, vad planen blir där härnäst. Vi får se. Tack för ikväll. Ha en fortsatt god kväll. Så kör vi nästa gång igen. Ja, det är fint.